Jag har en följdfråga till dig. Jasså. Det är nämligen någon som vill veta om man ska välja fonder eller aktier. Vad har du för tankar kring det? Min spontana tanke är varför välja. Det går verkligen jättebra att ha en kombination av båda. Men om vi ska prata lite om skillnaderna mellan dem. Så är det ju så att en aktie, för de som inte vet det, är ju när du köper en liten del av ett företag. Och när det går bra för det företaget så har du möjlighet att få ta del av den värdeökningen. Och så sätt tjäna pengar. Det kan finnas olika typer av fonder. Men om vi pratar om just en aktiefond så är det istället liksom en samling av många aktier. Som det är en fondförvaltare, alltså en expert som har valt ut. Så säg att du köper en fond för 100 kronor. Då får du ta del av liksom alla aktier som den fonden har, även om du bara investerar 100 kronor. Men när ska man välja det ena och när ska man välja det andra? Ja, men jag skulle ändå säga att aktier är, om du är väldigt intresserad av att till exempel läsa på en bolag och följa nyheterna, kanske läsa deras årsredovisning, hur går det för bolaget, vad är det som driver värdeökningen? Då är ju aktier superkul och det tycker jag. Men är det så att du bara inte är så intresserad men ändå vill ta del av värdeökningen från aktierna, då är fonder ett jättebra alternativ. Just för att det liksom bara sköter sig själv och du behöver liksom inte tänka så mycket. En kombination av de båda är det absolut vanligaste och det är också kanske det bästa alternativet om man vill ha en så hög värdetillväxt, alltså avkastning som möjligt.